Och det är några saker jag vill säga. Dels är det själva liksom hanteringen. Att flytta Martin är naturligtvis extremt komplicerat. Höger musklerna. Jag kan visa igen om det var så. Nej. Och flyttar man så talar man helt enkelt om vilken maskin man vill flytta den till. I det här fallet så flyttar den till EDU host 02. Check name. Next. Move the virtual machine's data to a single location. Eller bara vissa delar. Nu när jag flyttar till en annan host, då blir det lite svårt att flytta vissa delar liksom. Så här, men man kan, annars när man flyttar lokalt så kan man faktiskt göra det. Hade den här legat över SMB, då hade jag bara flyttat själva maskinen. Därför att storage hade ju legat kvar på samma plats som vanligt. I så fall så hade bara maskinen flyttats. Väljer man att flytta specifika delar så blir det lite lustigt. För då kan man också säga att jag vill flytta på till olika platser. Jag vill lägga den där och där. Och jag vill inte ta med den hårddisken. Eller ja, hur fan ni nu vill göra? Det spelar liksom ingen större roll. Jag vill flytta den här maskinen. Alla hårddiskar. Nej, bara de här. Okej, ja, då flyttar vi alltihopa utom de här hårddiskarna. Okej. Kanske har en pass-through. Svår att flytta. Ja, då flyttar vi inte den liksom. Men jag vill flytta alltihopa. Och sen så tar man helt enkelt och bläddrar till den nya platsen där den ska ligga någonstans. Den ska ligga i VMs. Den ska heta LC ENV. Vet du om den där används, Jörgen? Ja, det visar sig nu när vi flyttar den. Om det skiter så kommer någon säga till. Och då flyttar maskinen. Ta en snapshot på maskinen, flyttar den och så vidare och så vidare. Så vad är det egentligen man har löst? Jo, man har löst den här lilla fula grejen. För det här gick inte att göra förut. Om jag nu har en maskin här, vi startar upp den. Så problemet man hade var ju att när man flyttade en virtuell maskin så gjorde den så att den tog snapshot, eller hur? Okej, så flyttade den själva snapshot-filerna. Men så skedde det förändringar under tiden, så då tog den en ny snapshot på det sista. Och sen så skulle den naturligtvis mergea ihop den här snapshot biten i andra änden, eller hur? Så om jag nu tar en snapshot på den här maskinen, vilket är sådär, ska man ta snapshot på maskiner i produktion? Nej, det ska man inte göra. Okej. Okay. Jag ska berätta det, men jag tror rekordet är fortfarande en kompis till mig som hade snapshot så här. Och så hade han tagit bort de här snapshoten så de var raderade. Fast han hade inte stängt av maskinerna på lite drygt 8 månader. Typ 9. Så skulle han stänga av de här 4 VM:erna för att det skulle läggas till mer minne i maskinen. Och det gjorde vi på fredagen. På tisdagen hade vi startat dem igen. Den mergeade nämligen diskar från fredagen till tisdagen. Det tog jättelång tid kan jag säga. Och kunde vara så där, du, det händer inget. Jo då, för fan, det händer som satan ska du se. Men det har kommit en hel procent och nu är det lördag morgon. Men det som händer nu är, om ni kollar på status när jag gör en delete snapshot subtree, så ser ni merge in progress. Den klarar nu att mergea diskarna live. Och det är det som gör att vi kan flytta dem internt, crossover och få annans moster till höger och vänster. En annan sak man kan göra, det är det här. Ja. Johan vill någonting viktigt. Ni ser att jag har Virtual Clone Drive installerat på den här maskinen, eller hur? Ja. Det här är en typisk sån här dum i huvudet grej. Virtual Clone Drive behövs inte i Server 8 och Server 2012. Det är lika intelligent som installera WinZip. Mount för VHD och mount för ISO ligger nämligen i systemet redan från början. Men du vet,
Gammal ohejdad vana. Klart man behöver virtual clone drive. Klick, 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 installeras bara. Vilken tur att den funkar i Windows 8. Ja, fast den behövs inte. Här har vi lite VMs. Här har vi en gateway. Det här är den gateway som ni kommer att använda idag. När ni kopplar upp er. Den är avstängd. Vilket gör det lite komiskt då, för att det är den jag använder just nu. Men det där är bara en replikakopia. Därför att vi realtidsreplikerar den, nämligen. Och det ser vi här under replication. Och markerar den där ordentligt och säger replication health. Så ser ni här också att den har replikerat. Faktum är att den här replikerar vi hela tiden. 171 replikeringspulser av 171 möjliga. Den synkroniserades det senaste 11.10.33. Och det betyder för att en del kunder som förut har valt kluster och HA-lösningar, när man frågar kunden om han verkligen behövde ha just den här högtillgängligheten, så var det mest att när, alltså det räcker med att det finns en kopia på maskinen och att den är snapshotad var 50 minut, och behöver jag köra den på den andra så är det helt okej att jag startar upp den. Så Move är en variant, eller hur? Fast Move kommer ju faktiskt att flytta maskinen. Man kan ju också välja en replika. För då kan jag nämligen säga failover. För då har jag en kopia kvar på den gamla. Eller just-in-time-replikering och säga jag vill kunna gå tillbaka 3-4 versioner. Eller jag skulle jättegärna vilja, om det fanns möjlighet, att kunna göra en test-failover. Så helt plötsligt så har vi inte det här standalone host HA-kluster. Och däremellan så är det lite så här 0 och 1, eller hur? Det är antingen ingenting eller så är allting. Nu har vi en hel del trappsteg däremellan. Och det här är ju faktiskt någonting som jag tycker är lite coolt för mindre företag. För om jag tar ett litet företag som har 20 stycken VMs. Och ett SAN är inte dyrt. När Björn och jag och Jörgen pratar SAN, så är SAN ju liksom... Fan, det är bara kiss, det är ingenting. Det är bara gratis liksom. Jag menar, en kvarts mille, vad fan är det? Eller en mille eller fem. Men om jag går till en kund som har 4 VMs liksom och säger, men du, tjackat SAN? Ja, eller inte. Det är hyfsat dyrt för väldigt många. Helt plötsligt har de möjligheten att sätta upp 2 stycken fristående maskiner och korsreplikera. De behöver storage, eller hur? Tror ni det går bra att köpa SATA-diskar? Ja, det lär det göra. Så de där 5 replikeras dit och de här 5 replikeras dit. Ja, då kan vi inte köra alla maskiner samtidigt. Nej, fast det kanske inte var det som var det viktigaste heller. Idag är det 1 och 0. På eller av. Ingenting eller allt. Men med Server 2012 så kan vi välja på vilken nivå vi vill lägga oss. Men med replikering så får vi en del andra saker också, eller hur? Möjligheten för det här lilla företaget att kunna säga, jag vill ha mina egna virtuella maskiner, men jag vill replikera dem till min internetleverantör. Så att han har en online-kopia hela tiden. Och så kraschar hela min small business-server och stickorna flyger och fan och hans moster och alltihopa. Fan också. Jävla skit. Nu måste vi köpa en ny server. Eller? Så ska vi bara starta den som ligger hos min provider. Och efter en vecka ungefär så inser kunden att så den kan ju ligga kvar där. Vad kostade det, sa du? Nej, det kostar 100 spänn i månaden. Kör! Eller? Man kan också replikera mellan 2 fristående maskiner. Så du har en maskin på jobbet och så har du en maskin hemma. Och det är ju bra att ha en backup av domänkontanten hemma. Så det är ju bara att köra liksom en port 443 och sen certifikatsreplikering mellan de här 2. Så har du en kopia på DC:n hemma. Har ungarna någonting att leka med. Pappa betyder domain control. Skit i det, spela på istället. Får man göra så? Man får inte göra så. Det här är ju någonting som har funnits i en del produkter som har sålts.
Vilket betyder att den grundläggande funktionaliteten för att kunna replikera, flytta och hantera är en del av Windows serveroperativsystemet. Och det är så här, då ingår det. Ja, är det bra eller dåligt? I vissa fall så är det inte speciellt bra när det ingår. Notepad ingår också. Det är inte heller världens bästa ordbehandlare. Outlook Express är inte heller världens mest fantastiska. Men det jag tycker är just det fantastiska med att det ingår, det är att det finns PowerShell commandlets för alltihopa. Det vill säga, det ingår, jag kan hantera det som vanligt. Om jag köper en produkt, vilken som helst, för jag håller även på med Zen, jag håller på med VMware och jag kör Hyper-V. Så är det så att om jag vill automatisera någonting i Zen så får jag göra det genom att ladda hem ett SDK-kit. Kan ni tänka er mig med ett SDK-kit? Frågan är vem som vinner. Men garanterat kommer SDK-kittet inte att vinna. Jag kommer bli först ett skogstokig långt, långt tidigare än så. Jag klarar inte av det. Jag är inte utvecklare. Jag kan få PowerShell att funka. Jag kan alltid fråga någon. Jag har Niklas att fråga i värsta fall. Det kan jag liksom limma ihop. Men så fort någon jävel säger, men det är lugnt. Det är bara att ladda hem SDK-kittet. Så får du de här schyssta objekten du kan latcha med. Jaha? Hur då? Men så här VMI och grejer. Skitbra, jag fattar ingenting. Jag kommer aldrig kunna automatisera den delen i alla fall. Även om produkten i sig själv är fantastisk så måste jag anlita en utvecklare. Och han kommer inte heller vinna. Men han kommer att sluta rätt snabbt. Det är det som jag tycker är poängen med att det ligger faktiskt i den från början. Jag kan naturligtvis också flytta en maskin internt. Låt oss säga att vi har lagt den här jävla servern på fel ställe. Så säger jag move. Och så bara okej, jag ska flytta maskinen. Okej, vart då? Jag vill bara flytta storage. Så jag flyttar storage. Flyttar alltihopa till en och samma plats. Jag talar om att jag vill lägga den här. Jag talar om hur mycket plats jag har, hur mycket utrymme jag har. Och jag vill lägga den i den här mappen istället. Därför jag vill lägga alla de här kunderna som har det här i den här mappen. Och alla kunder i den här mappen. Och det som tillhör det här vill jag lägga här. Och det som tillhör det här vill jag lägga här. För faktum är att det här sen blir storage pooler. Och de kan jag sen aktivera räknare på. Vilket betyder att jag sen kan plocka ut statistik som average CPU-belastning på den här gruppen av Hyper-V-host eller maskiner. Average network, average disk IO, average whatever saker. Tyckte du att... Tyckte du att du inte har ljudet ikopplat? Nej, inte nu. Om vi går tillbaka till det här uttrycket flexibelt, elastiskt. Jag kan flytta runt allting i stort sett hur som helst, vilket är ganska trevligt. Naturligtvis går det här att använda administrera via PowerShell också. Vi tar och kopplar upp oss till den här servern här. Ja. Ja, bortsett från att den startar menar du? Ja, men bortsett från att man har fått en replika. Ja, för faktum är att de har gjort om en grej just i server 8 när det gäller virtuella domänkontrollanter. En virtuell domänkontrollant som kör 2012, eller Windows 8 då, på en Hyper-V-server 2012. Den kontrollerar innan den replikerar att checksumman inte är förändrad sen förra gången. Så för första gången så supporterar man och stöder man faktiskt fullt ut virtuella domänkontrollanter på riktigt. Förutsättningen är att det är just server 2012 som är en domänkontrollant och att den körs på Hyper-V server 2012. För innan den gör en replikering så i vanliga fall så kommer Active Directory använda sig utav USN-nummer, sekvensnumren för att veta om den ska replikera eller inte. Så låt oss säga att du har gjort en rollback på en månad, det räcker med 3-4 dagar liksom. Och den där kopian är ju inte den riktiga kopian. Så innan den drar igång replikering mot andra domänkontrollanter så kontrollerar man checksumman som då ligger i den här konfigurations-XML-filen. Och är den annorlunda mot vad den var vid förra replikeringstillfället så är den inte authoritative längre. Och väntar istället på inkommande replikering från andra. För då vet den att någonting har hänt med min tid. Det här stämmer inte. Det är inte som jag tror längre.
Vi har försökt få reda på om det där kommer att funka på andra virtualiseringsplattformar. Och än så länge så har jag fått något så här skumt svar om att i teorin är det potentiellt möjligt under förutsättning att andra virtualiseringsplattformar på motsvarande sätt gör ungefär likadant. Men jag törs inte säga om det går med det ena eller det andra, utan det är så förmodligen så är det så att det går inte. Vad fan, det var väldigt vitt där, måste jag säga. Ja, det blir lite bättre. Det går att skripta alltihopa till vansinnes. Alltså Hyper-V, PowerShell, så det bara står härliga till. Så när jag inte hade någonting att göra här i förra veckan så gjorde jag en del roliga skript. Ett av dem är att man behöver kunna skapa referensimage här. Och när man sitter och latchar och labbar så vill jag att det ska gå fort. Jag vet att en referensimage ska installeras på ett seriöst sätt. Man använder Microsoft Deployment Toolkit, man använder LightTouch, man lägger in alla funktioner, bla bla bla. Men just nu ska jag bara testa en grej. Och jag har inte tid att göra en referensimage. Så det här PowerShell-skriptet är naturligtvis extremt komplicerat. Det enda den gör är att den frågar vad ISO-imagen heter. Sen kommer den att mounta ISO-imagen. Och så kommer den gå in i ISO-imagen och så kommer den läsa ut vilka SKUs jag har just i install.vim på den här. Så då får jag reda på vilka SKUs jag har. När jag vet vilka SKUs jag har, ja, då kan jag naturligtvis också skapa en VOD-fil. Så då gjorde jag ett PowerShell-skript som gör det också. Så det här PowerShell-skriptet frågar efter vilken ISO, vad VODXen ska heta, vilket index jag har, hur stor den ska vara. Och därför så kommer den att mounta ISO:n, skapa VHD:n, partitionera och formatera skräpet och så kör en dissem-kommandot. Och det här blir man lite grann, varför kör jag dissem? Dissem finns faktiskt som en PowerShell-commandlet, men inte apply. Funktionen, den är inte överförd. Så apply och capture dissem är inte flyttat till PowerShell. Där får jag fortfarande köra mitt gamla kommando. Därefter så slänger jag in bcd-boot så att den här VOD-filen är bootbar. Och därefter så dismountar den här. Så hur lång tid tror ni tar att göra en referensimage på det här sättet? Beroende lite grann på vilken hårddisk man har. Det tar 2,5 minuter på min laptop. För jag kör SSD-diskar. Ja, just det. Hade det varit en Dell hade det tagit 1,40. Sådär, ja, precis. Så jag hade min ISO. Jag kollade vilken VIM-fil jag hade. Jag gjorde en VHD. Nu vill jag deploya den. Och då kan vi väl ta i så vi bara, så det bara stänker om det redan från början. Så det här skriptet kommer att fråga efter var den ska ligga. Vilken refdisk, hur mycket minne jag ska ha. Vilken unattended XML-mall jag ska använda. Vilket lösenord jag vill ha, vilken gateway maskinen ska ha, vilken DNS den ska använda. Vad den virtuella maskinen ska heta och vilken IP-adress den virtuella maskinen ska ha. Och därefter så kommer den att skapa en maskin med hjälp av det här skriptet. Den bygger den virtuella maskinen som en differentierad disk baserad på min referensdisk. Den bygger de virtuella hårddiskarna, den mountar den virtuella hårddisken, den kopierar in unattended XML-filen, går in i unattended XML-filen och ersätter IP-adress, namn, gateway och alla de komponenterna. Så att när maskinen startar så har den rätt namn, rätt IP och den joinar automatiskt i domänen och lägger till automatiskt de rollerna den ska göra. Det tar mig mindre en 30 minuter och bygga en komplett infrastruktur. Och tiden, de 25 minuterna som jag får vänta, är tiden det tar att starta alla virtuella maskiner och bota om dem. Att bygga skiten tar mindre än 5 minuter. Så den labbmiljön som ni har här och kör idag, den byggde jag i morse. Innan jag åkte hit.
Jag kan titta på vilken plattform som helst och vilka möjligheter jag tidigare har haft. Och det spelar ingen roll vad jag har försökt att göra i virtual server och VMware. Det går inte. Det är liksom, det går inte att med Notepad koka ihop den här soppan. Men det kan jag med HyperVP 3.0. Och som ni ser så är allt det här är PowerShell. Det enda som sög när jag höll på med det här är drive letter. Jag har inte kommit på något vettigt sätt att få ut enhetsbokstaven utan att plocka ut VM drive och sen plocka ut just vilken enhetsbokstav. Jag har fått det tillbaka den med kolon. Så jag får lägga till kolon sen för att kunna använda den som en sträng. Och den fattar inte det som en sträng, så jag får läsa ut det. Så det här var det enda som jag svor V och förbannelse över. Niklas Gode, 2 minuter. Kör det som en sträng istället. Tack, hej, klick, färdigt. Är det med? Det händer shit liksom. Scale up. Scale up. Man har fått lite nya dynamic memory. Resource metering pratade om. Vi får VHDX-formatet som nu stöder upp till 64 terabyte. Det är en begränsning som finns just nu. Vi har offloaded ODX-support i Hyper-V. Så har ni ett SAN, ett storage som klarar av ODX-stöd. Det har Thomas hemma, eller? Alla SAN egentligen som har 18 månader och nya har ODX. Ofta som heter en firmware-uppgradering. Del håller på att tillägga. Varför lär man inte? Ja, de är inte klara, men det är som vanligt. Del är lite långsamma. Det ser man ju på personal. Jag får offload data transfer protocol på er som är lite så här nu. Jag vill läsa mer om det. Mm. Vilket betyder att när jag ska flytta en, vi pratade förut om det här med fördelen med SMB. Om du har ett schysst SAN och ska flytta data från en plats till en annan plats. Det är två helt skilda volymer, men alltihopa ligger i samma SAN. Så kommer SANet att förstå att det där faktiskt är samma plats. Flytten sker på SAN-sidan, inte på klientsidan. Jävlar vad fort det gick att kopiera och flytta filer helt plötsligt. Det är bara, fan, det tog bara en sekund. Jag flyttar den igen. Ja, men den är flyttad. Ja, det är säkert fel. Kopiera ner den lokalt på en USB-sticka istället. För det kan inte ta två... Det är fan 18 terabyte. Det är bara pip. Vad var det som hände liksom? DCB pratade om förut. Vi får Virtual Fiber Channel i Hyper-V. Så vi kan göra pass-through ner till våra HBA om vi vill göra det. Vi stöder 4K-disksektorstorleken när vi kör VHDX-er. Det gör vi inte när vi kör VHDR. Och VHDX-er saknar också problemet med den här underbara... vad heter den? Oh, 1024 offset-segmenteringen som vi har när vi kör dynamiska VHDR. Så kör vi dynamiska VHDX-er så får vi en offset på 1024. Vilket gör att hårddisken inte roterar fullt lika mycket idiotiska många varv i onödan som den gör idag när vi kör med fel typ av diskar. Och vi får också naturligt quality of services. VHDX-formatet ger oss faktiskt en annan sak också. Den är nämligen resilient. Vilket betyder att en VHD-fil är extremt patetiskt uppbyggd. Den har alltså en header, rådata och en footer. Och om någonting händer med rådata så... vet man inte om det i alla fall. Du kan klippa sönder en sån här fil och den kommer funka jättebra än att du startar den virtuella maskinen och sen så skiter sig både det ena och det andra och ingen fattar varför. Det är för att någon har varit med en sax och yxat runt i den här VHD:n. VHDX:er har en metadata, plats för metadata ska jag säga. Och det här metadata som den har plats för använder Hyper-V för egna saker. Så till exempel så sparar man de senaste transaktionerna där i. Så det betyder att i sin tur om du kör över SMB och så är det du vet, någon gör någonting fel. Någon skiter i fel skåp. I det blåa skåpet. Så är sannolikheten att VHDX-filer skulle vara trasiga efter en sån våldsam funktion ganska liten. Vi har provat. Vi provar alltid såna här roliga saker. Jag står på ena sidan och Jörgen rycker ut sladdarna på andra sidan. Och så bara, sket det sig. Ja, bra, då stoppar vi sladdarna igen. Funkar det? Ja, bra, det funkar. Det är så man testar. Det är ingen som har testat failover i SAN så. Dra ut sladden. Men
Den kan ju gå sönder. Ja. Ska man testa? Ska man... man ska inte testa krockkuddar i bil på samma sätt. Okej. Okay. Man kör inte rätt in i en långtradare då för att testa. Men data går... Ja, jo. Vi får en del intressanta värden också. Vi kan ha... Och återigen, det här är alltså beta-versioner av Windows 8. Huruvida det här kommer att vara kvar i de här nummerformerna när vi går upp till release-versionen, det vet jag inte. Sannolikhet, jag vet till exempel att anledningen till att man har maxstorlek på 64 stycken, 64 terabyte på VODX, är att man idag har svårt att testa större. Alltså det är svårt att rent mekaniskt få tag på större hårddiskar. Men shit, kan du bara, om jag kan få en sån här jobbig byte-disk, utan om du kan maila över den lite snabbt liksom. Vi får ju ett nytt filsystem i server 2012, jobbig byte, klarar jag en sån. Hur länge räcker det, Thomas? En jobbig byte. Ja, alltså, jag pratade lite folk som skulle förklara hur många nollor det var. Och det motsvarar så fler nollor än det finns atomer på jordens skorpa som har varandra. Så om ni går torsk... Det är per volym vi pratar om. Så man kan alltså ha flera planeter i den? Fast jordens skorpa, så jag vet inte hur de har räknat. Nej, precis. Det är frågan om vilket djup det är där. Precis, precis. Ja, just det. Så, ja, precis. Så om man kommer ner en meter, då måste man skapa en ny jobbig byte-volym. Men det kan man ha då. Vi kan ha en terabyte i RAM-minne per virtuell maskin. Vi kan ha 1024 aktiva maskiner. Förut kunde vi ha 384. Utslag på 64 noder. Återigen, det här är värden som man har satt upp därför att det här är det man har kunnat testa på. Det börjar bli svårt att liksom få tag på skrot för att kunna testa större saker. Det är rent matematiskt behövt få tag på. Kluster kan ha 4000 virtuella maskiner. Jag frågade också vad begränsningen var där. Och det är sådär, ja alltså vi fick inte in fler. Nej, varför inte det? Därför att vi fick inte tag på mer hårdvara. Men så mycket vi kunde skramla ihop, det fick vi loss och det funkade. Och vad ligger den riktiga gränsen? Det tänker jag berätta när vi har fått tag på mer järn. Okej. Okay. Bra. Fysiskt minne 2 terabyte. Jag ska precis säga, det är bara att ställa fysiskt minne lite. Hur många sidor har 2 terabyte i sina servrar i dagsläget? Det kostar mer att få 2 terabyte när många svenska bolag omsätter per år. 2 terabyte, ja. Det blir jag. Jag har det hemma. Jag har en laptop hemma. Ja. Så det går ju att skala upp. Helt sjukt mycket. De här pratarna har vi pratat om. Teaming är inte så märkvärdigt. Man går in och teamar. Vi stöder guest clustering via Fiber Channel. Vi har möjligheten att köra BitLocker-krypterade diskar. Vi får... bättre kapacitet när det gäller live migration upp till 10 terabyte. Och sen så förbättrar man också CSV-stödet faktiskt. Därför att för det första så är CSV-volymerna nu flaggade som CSV-volymer i operativsystemet. Så går du in och tittar i vanliga disk manager så kommer volymen stå att det här är en CSV 2.0. Vilket gör att applikationer till exempel har den potentiella möjligheten att veta om det är en lokal disk eller om det är en CSV-volym. Det kan de inte idag. Så antivirusprogram och sådana saker kan inte förstå att den ska ge fan i det. Alltså du vet, utan du måste manuellt exkludera sådana saker. De plockar man bort. Integrerar med storage arrays out of the box, replication and hardware snapshot. Absolut, inte heller några konstigheter. Och det kan den göra på lite olika sätt. Transparent fail över har den också. Vi pratade också om application monitoring. Och det där med application monitoring, det ursäkta mig. Det ser man här. Faktiskt. Det kan man faktiskt se det. Där kan man faktiskt se det. Därför att det där är en server 8. Och den har integrationskomponenterna som motsvarar en server 8. Så den kan se att skiten inuti maskinen mår bra.
Det innebär att man får alltså en viss förmåga att monitorera saker som händer inuti de virtuella maskinerna. Har jag en vanlig 2008 R2 eller någonting i den stilen, en XP här till exempel, så kommer den inte att ha samma funktion, utan då har den bara möjlighet att, för här har jag inte uppgraderat integrationskomponenterna, så då ser ni att det är heartbeat är unavailable, men den kommer sen att gå över till att heartbeat är okej, att den har kontakt, men den kan bara se att maskinen just har kontakt, men den kan aldrig se att applikationer i maskinen mår bra överhuvudtaget. Återigen, vi lägger in en del av de funktioner som fanns i Ops Manager förut. Det ligger i kärnan i operativsystemet redan från början. Vilket gör att de här farbröderna som håller då på med Ops Manager, de har naturligtvis fokuserat på andra saker för att få det bättre. Jag får den där rackaren att starta så kommer ni se det sen. Vi kan prioritera failover. Du har kanske mer maskiner än vad som faktiskt går att faila över. Då kan du sätta prioritering på de här sakerna. Vi kan migrera hur många maskiner som helst åt gången. Och migrerar vi mer än vad vi kan migrera åt gången så kommer det att köas upp istället. Det gör inte live migration idag, utan den kommer att faila istället och säga att det går inte att ha flera migreringar åt gången. Använder man VMM så kommer VMM att köa upp internt, men annars inte. Vi har affinity och anti-affinity virtual machine rules. Så vi kan tala om att de här två får aldrig existera på samma nod samtidigt, därför att de här är redundanta mot varandra. Och de här måste alltid existera på samma nod samtidigt, för att annars är det idiotiskt. Eller vad nu vi vill ha för någonting. Så vi kan para ihop dem och sätta dem i stort sett regler som helst. Vi får också en del hantering kring storage. Vi får en... Hur många är det som har kört home server? Någon som har kört home server? Någon som är så? Där är någon. Vad är det som är coolt och ballt i home server? Förutom att det är jävligt kaxigt att ha en home server. Driver extender. Driver extender är i grund och botten möjligheten att kunna köpa vilket skitbilligt storage som helst. Ösa in alltihopa i en stor hög. Och så använda det som jag själv behagar, eller hur? Hur gör ni idag när ni köper storage? Vi tar en vanligt lokalt storage. En burk, en HP, DL380. I med en bunt diskar, eller hur? Sitter en liten larvig RAID-kontroller i den där. Två stycken speglar för operativsystemet, check. Och så har du 5 diskar kvar. Vad har du för alternativ? Du kan antingen göra en RAID-nolla. Känns det bra? Det går fort och så då. Okej, vi kan göra en RAID 1 också. Nu hade jag 5 diskar så det söger lite purg det också. Men okej, hade jag 6 kan jag gjort en RAID 1. Men det hade ändå inte... RAID 10, ja, fast det torskar man så jävla mycket ut. Man kan köra en RAID... Ja, den är inte så jävla stabb. Du måste välja, eller hur? Du måste, när du konfigurerar RAIDen, välja vad du ska ha den till. Är det någon som... argumenterar emot? Så är det. Hur länge har det varit så? Alltid. Om man köper ett SAN är det inte så. Fast det var ju jävligt mycket dyrare, eller hur? Det kan vi göra annorlunda. Det betyder att vi kan använda ett storage ungefär som vi själva behandlar eller som vi själva vill. Så vet du nu, dels har man... ändrat saker som disk IO och filsystem. Vi har fått thin provisioning, data deduplication, offload data transfers. Vi har fått storage and virtualization resiliency. Och det är framförallt enklare att hantera alltihopa. Men det som står högst upp är det som gäller. Det vill säga maximized file system availability on commodity software eller hardware. Det vill säga köp vanliga storage komponenter och bygg det avancerat istället. Så Windows Server 2012 ger oss möjligheten att skapa storage som är mycket bättre. Kluster. Supporterar ISCA, CSMB File Share Storage Spaces eller Fiber Channel SAN Storage. Antingen har ni det ni har och använder det eller så köper ni nytt och då kan ni välja vad fanken som helst. En MSA 2000 SA till exempel är inte speciellt avancerat och dyr.
transparent failover på clustrade file shares. Vi har active SMB shares in cluster, vilket gör att vi kan köra nya SQL Server 2012 eller VOD eller VODX tvärs över SMB. Continuous availability for just SQL. Vi har också möjligheten att köra NFS 3.1 eller Icecaster Targets. De går också att skapa redundant. Du kan alltså sätta upp helt plötsligt en HA Icecaster Target server. Det ligger i den från början. Fan, det där var coolt. Ja. En del andra sådana intressanta saker. HA på DHCP. Det går jättebra att sätta upp två stycken DHCP-servrar och låta dem lastbalansera trafiken. Jag har testat det hemma. Det är svårt att mäta vinsten, kan jag säga. Network fault tolerance and improved performance with SMB multichannel. Det var det vi pratade om förut. Det vill säga, den lastar automatiskt på flera kanaler samtidigt. Application storage capability on SMB shares. SMB blir SMB 3.0. Vi kan virtualisera alltihopa om vi vill göra det. Inga konstigheter alls. Och naturligtvis är allting mycket enklare att hantera. Så tittar man på storage-bitarna. Vi ska bara ta och tramsa igenom de här grejerna. Ja, cluster-aware update är jätteintressant förresten. Klusterhanteringen var inte så konstigt där. Någon som har testat att köra checkdisk på en stor hårddisk? Det tar skitlång tid, eller hur? Ja. Vet du nu, där har ni tiden det tar för Windows Server 8. Det är de små staplarna. Det tar alltid mindre än 8 sekunder. Det spelar ingen roll hur stor volym du har eller hur många filer du har. Checkdisk körs nämligen alltid konstant i bakgrunden. Och försöker förhindra problem. Och löser fel allt eftersom. Så checkdisk som du kör är mest en sammanställning av vad den redan har kört hela tiden. Det är rätt intressant. Fy fan, 400 minuter. Jag vill inte sitta och vänta. DHCP failover. Intressant det också naturligtvis. SMB multichannel. Jävligt intressant. Nick teaming. Också jävligt intressant. Hyper-V över SMB. Här plötsligt började gå att bygga väldigt intressanta lösningar. Du kan antingen köra över NAS-enheter eller ett riktigt, eller alltså det är bara take a pick liksom. Kör vad du vill. SQL går att köra över SMB. Vi får Continuous Availability NFS. Varför är NFS populärt? Därför att då kan du flytta dina VMware-plattformar som du fortfarande har kvar och låta dem köra mot Server 2012 som file storage där också. Samma filserverlösning både för SMB och för NFS och för Icecaster Targets. Det spelar ingen roll, vi använder samma plattform för alltihopa samtidigt i alla fall, eller för samma sak hela tiden. Högtillgänglig Icecaster. Fiber channel, syntetiska i Hyper-V naturligtvis. Och vi har möjlighet att köra replika och flytta och härja runt de här sakerna också. Storage spaces, det är så här det ser ut. Så kollar ni längst ner så har vi den fysiska storage, i det här fallet så är det SAS eller annat. Så en vanlig MSA 2000 SA, shared storage över SAS. Köp en sån, två kontrollrar in i burken, två stycken server 2012, så kommer de att dela på det utrymmet och sen kan du använda det som ett högtillgängligt storage-lösning över alla de här protokollen, om man vill göra det. Vi får ett nytt filsystem som heter REFS. REFS saknar en del funktioner, som till exempel data deduplication. Å andra sidan så kan det inte gå sönder. Och så kan det vara jävligt stort. En jobbig byte. ODX-er. Icecaster Software Target. Vilket gör att vi kan köra cluster on cluster. För jag kan ju sätta upp en Icecaster Target server i ett kluster. Och sen så kan jag ha två stycken virtuella maskiner som använder det klustret i klustret. Om jag vill. Jag kan säkert köra ett kluster i det också. Det kan inte vara så svårt. SMB Direct via RDMA. Thin provisioning och trim. Vi kan bygga den storage-miljön som vi tror att vi vill använda, men vi behöver inte populera all data. När det håller på att bli fullt
så får du ett larm som säger nu jävlar, nu börjar kunden faktiskt använda de här 4 terabyterna han har betalat för i 3 år, så du kanske måste eventuellt springa ner och köpa en hårddisk. Men innan det är fullt. Alltså om en utvecklare kommer till mig och säger att jag måste ha en ny server, den ska ha så här. Inte fan får han det då? Han kommer ju aldrig använda det i alla fall. Det är bara hans vildaste fantasi. Det kommer vara 1 miljon användare på den här webbservern. Det kommer vara han och en kompis. En patetisk jävla kolla om du är sjuksajt eller vad det är för någonting. Men han får, så visuellt för honom så har han fått sina så här mycket minne och vad det nu var för någonting. Fast det kommer inte vara så. Men eventuellt så använder han ju alltid utrymme. Och då får jag ju fylla på med det i efterhand. Tänk att ha en restaurang som funkar så här. Först säljer du maten. Och om de eventuellt är hungriga, då tar man in den. Annars skiter man dit. Då står det fejkad mat på tallriken under tiden. Det är klockrent. Så bara, vi ska i alla fall inte äta någonting. Nej, precis. Då tar jag bort de här hologram-tallrikarna från början. Data deduplication. Sparar vi någon plats? Det här är ju jättefint, eller hur? Hur mycket plats tror du man sparar på data deduplication? Så här mycket. Det blir svart i rutan. Jag älskar procent till höger och vänster, men det är aldrig någon som kan tala om hur mycket plats man egentligen sparar. Så det här är alla våra shares. Här ligger allt möjligt skit. Nu tog vi hela servern. Hela servern förbrukar 3,43 terabyte på 90 meg. Frågan är om det är Windows Server som är sjukt bra eller ni som är sjukt jävla dåliga. Jag tror att det är en kombination där. Det är en bra fråga. Ja. Det är extremt mycket dupliceringar. Här ligger alla våra labbmiljöer, vilket betyder att alla server 8, server 7, 2008 R2, alla har, du vet, samma ISO-imager, samma VHD-er, samma mycket basgrejer. Men likförbaskat är det extremt bökigt för oss att hålla reda på det, så att varje labb ligger i en separat mapp. Sen vet vi att det finns massor med deduplicerad data. Det ligger mycket sippar som helst och mycket arkiv som helst. Det spelar ingen roll. Det går inte att hantera skiten på annat sätt än att bara ösa in alltihopa i en stor hög. Är det här värt någonting? Kan man få det här om man köper ett SAN? Absolut. Är det en extra licens, tror ni? Det är det vanligtvis. Vanligtvis är det en extra licens. Och när det är en extra licens så kostar det ungefär lika mycket som SANet gånger 3. Men det är oftast värt pengarna i alla fall, för diskarna är snordyra ändå. Om 4 år, enligt Gartner, så finns inte mängden material att tillverka hårddiskar för den mängden data folk kommer att lagra. Rent mekaniskt så kan man alltså inte gräva upp så mycket materia som behövs. Det är lite grann ungefär som att bygga den här dödsstjärnan. Alltså att den är svindyr är en sak, fast jordens resurser räcker liksom inte riktigt till för att bygga den. Death Star, tyvärr. Det suger lite grann. Jag hade haft en sån. Berömma omkring mig. Anderberg tror jag startade en insamling också. Man kunde skicka in en hundring för man vill vara med och bygga dödsstjärnan. Nackdelen med det här är att ni kan inte köra det på aktivt utrymme, utan ni kan bara köra det på passivt storageutrymme. Det vill säga, jag kan inte använda det på den platsen där jag har mina aktiva VOD-filer, mina aktiva SQL-server. Därför det här är en filbaserat. Så för att den ska kunna deduplicera datat så måste filen vara icke upptagen av en annan process.
Vilket är jättesvårt ifall det är en virtuell hårddisk som typ används hela tiden. För då är den typ jätteupptagen typ hela tiden typ. Men det funkar ju för allting annat. Det finns sån som har data deduplication även på aktivt utrymme naturligtvis. Men jag har frågat Microsoft, är ni intresserade av att försöka konkurrera ut storage-tillverkarna? Nej, vi vill att det ska vara möjligt att bygga lösningar på skit man köper på Mediamarkt. Om man vill. Om man inte vill det så ska man kunna köpa dyrt skit ifrån en leverantör istället. Men då ska man fortfarande kunna använda våran programvara. Men då använder man andra funktioner i den. Vi vill alltså inte konkurrera ut. Vi vill skapa möjligheten. Och jag gillar den tanken med att jag kan börja lätt. Och så kan jag skala upp allt eftersom. Systemet är elastiskt. Jag gillar inte att behöva byta prylar. Så fort man passerar den här gränsen så måste du ha någonting annat. För då går det inte längre. För om jag nu har det här och hanterar det med mina commandlets i PowerShell. Och sen köper jag ett jättedyrt SAN utav jättedyra Björn på jättedyra Dell. Så kommer jag ju kunna använda mina commandlets för samma sak i alla fall, eller hur? Vad tror ni är dyrast? Att ni ska lära er nya grejer? Eller att köpa in prylar? Det är ni som kostar pengar. Alltid personal, kunskap, kompetens. Det är alltid det som kostar pengar. Desto tråkigare skiten är, desto billigare är skräpet att köra. Vi ska snart gå och käka. Men innan vi gör det. Så ska vi göra så här. Ta-da. Tesla. Vippen. Kanske starta dem också. Här är våran filserver. Så vi går in på settings. Hårddiskar. Add. Så kan vi naturligtvis skapa nya hårddiskar. Och som ni ser nu så får man välja VHDX. Det här är inte kul grej. Om jag väljer VHD så kommer rekommendationen vara fixed size. Det har med offsetten att göra. Men om jag väljer VHDX så rekommenderar Microsoft att man kör med dynamiskt expanderbara diskar. För det här är nämligen supporterat i produktion till skillnad från dynamiska VHD som inte är det. Utav just prestandaskäl. Går du att konvertera? Ja. Det går att konvertera åt bägge hållen så länge du inte har spänt över 2040 gigabyte som är maxstorleken på VHD. Beroende på lite grann vad du har för dator så tar det också olika lång tid. Det går hyfsat snabbt. Kan jag säga. Det finns ju ingen anledning att skapa 127 gigar. Det verkar lite patetiskt. Nu när vi kan ha 64 terabyte diskar. Det blir lite lustigt här. Jag har alltså en 60-gigare och två stycken 64-terabytare. Vad ska jag med 60-gigan till? Det är ungefär som att hitta en sån här 512 megabytes USB-sticka så bara... Whatever. Alltid kan man lägga något skit på den.
När vi ändå är här inne och rotar så ska jag tänkte jag skulle kolla på några snabba puckar. Dels så har ni möjligheten att definiera NUMA och det är bra. Vi definierar antalet live migrations. Vi måste aktivera den och ni måste i betaprodukten öppna port 80 för att replikeringen ska funka. Migrering, antal samtidiga. Enable replica ifall ni vill ha replica. Samma sak där igen, öppna port 80. Tala om var skiten är inkommande någonstans. Allow replication from any authenticated server, till exempel. Plockar vi upp en virtuell maskin så kommer ni att se en del andra intressanta inställningar som inte fanns än tidigare. Nämligen att gå in på till exempel processor och NUMA. Och här använder något som kallas Use Hardware Topology. NUMA är dubbla bussar, dubbla proppar och en bridge som sitter emellan. Och för att det ska vara effektivt så ska man inte använda minne över bryggan utan man ska använda den på respektive. Men det är jävligt lätt att veta, eller hur? Exakt hur den fysiska datorn har konstruerat sin buss och hur mycket minne som sitter i den och vilka som sitter på det vet du inte, eller hur? Use hardware topology när maskinen är avstängd kommer att ändra värdet här uppe till exakt den designen som finns just i den här maskinen. Går vi ner på nätverk så kommer ni hitta en del andra intressanta saker som till exempel bandbreddsbegränsning som vi nu har. Men vecklar vi ut den här så ser vi också hårdvaruaccelerering och där ser ni att vi har virtual machine queues och vi har IPsec task offloading och vi har också stöd för det som heter SR-IOV. Så har ni nya nätverkskort så kommer de nätverkskorten faktiskt att finnas i de virtuella maskinerna. Så om du sitter på en maskin som kör Broadcom så ser du Broadcom-nicket sittande i VM:en. Så flyttar du den till en maskin med Intel-nickar och försvinner Broadcom-kortet och uppdyker ett Intel-kort istället. Och då använder man inte VMQ utan då kommunicerar den virtuella maskinen direkt med det fysiska nätverkskortet. Men för att kunna behålla IP-adresserna så har man kvar den virtuella nätverksadaptern som då bara fungerar som en piggyback till den fysiska nätverksadaptern. Så vad tror ni man får med det? 100% wire speed? Du får kapaciteten i nätverkskortet rätt upp och ner. Under Advanced Features så har vi fått en del andra saker som DHCP Guard, Router Advertisement Guard. Så att man kan skydda virtuella maskiner för att plocka upp felaktig information från andra switchar. Och längst ner så ser ni att vi har Port Mirroring. Hyper-V och storagehanteringen är det som har hänt absolut mest med. Det är nästintill vansinne eller vad säger jag. Inte riktigt men inte så långt ifrån. Så vi drar igång Server Manager, eller vi. Microsoft drar igång den själva. Jag kan säga att jag började med att stänga av den först och tänkte bara fan det här är ointressant, det behöver man inte hålla på med. Jag kom på rätt snabbt att Server Manager är det man behöver. Så jag brukade så här stänga av i Andetender XML så att inte den visades. Kom fram till att jag alltid startade den i alla fall. Så jag låter den nu starta. För jag behöver ha den ändå. Den där behöver man inte visa däremot. Den känns lite så här halvpatetisk. File and Storage Services. Storage pools. Vi har inga storage pools. Yes. Men om ni kollar här så ser ni att jag har tre stycken fysiska diskar. Två stycken 62 terabyte och en 60 gigabyte. Om jag nu går in här under tools. Under computer management. Så kommer ni se att jag har mina tre diskar, de är offline naturligtvis. Så under disk management så finns diskarna, inga konstigheter alls. 264 och 160 GB, okej? Vi tar och stänger den där och så skapar vi helt enkelt en ny storage pool. Storage poolen skapar vi baserat på pool 01 på den servern. Och jag talar om vad diskarna ska användas till. Jag kan välja om de vill använda dem till data store eller jag vill
manuellt kunna bestämma i efterhand eller som en hotspare. Jag har inte definierat någonting som heter RAID ännu. Jag bara talar om vad diskarna ska användas till och att jag ska använda dem. Det går naturligtvis i efterhand att lägga till och ta bort diskar ur det här om du vill. Jag får nu en 125 terabytes liten storage pool. Det känns skitfåligt sen när man delar ut en terabyte. För då har man 124 kvar. Om vi plockar upp community-managern så ser ni just att hårddiskarna är borta. De ägs nu inte längre av operativsystemet som de gjorde direkt. Utan de ägs av pool-komponenterna. Av storage-poolen. Så de finns inte här. Det här, då kan jag sedan skapa virtuella diskar. Och när jag skapar en virtuell disk... Ursäkta. Så skapar jag den virtuella disken 01. Och den här, den vill jag ha som ett SMB-share. Jag vill använda den här disken för att lägga SMB-maskiner på sen. Så då väljer jag Mirror på den. Och jag väljer Thin Provisioning. Och jag tar 2 terabyte. Sen kan jag skapa en ny. Då står ju genast frågan. Om du tar fixed, ja. Att den ska vara 60 terabyte. Ja. Kommer den på tuppjuck eller kommer den upptäcka det innan? Den upptäcker det innan. Så jag skapar en till. FS01. V-disk 02. Den här vill jag ha stripad paritet på. Så jag vill ha den som en paritetsdisk. Hur är det där möjligt? Hade jag valt thick, då hade det inte gått. För då hade den konstaterat att för paritet ska funka så måste jag lägga datat på minst 3 diskar. Och jag har bara 2 som är så stora att den här datan får plats. Nu kommer den istället att monitorera systemet och tala om för mig att det går inte längre att fortsätta lagra data på den här disken. Därför att det går inte längre att sprida ut pariteten på 3 enheter. Vilket är kravet. Så du måste tillföra disk. Men det betyder att du kan bygga systemet som du vill ha det. Monitorera nyttjandegraden och lägga till allt eftersom. Istället för att bygga alltihopa och konstatera att ja, det är det här jag har idag. Och jag har byggt helt fel. Men jag har ingenting annat att bygga på. Sen på de här diskarna naturligtvis så skapar vi naturligtvis vanliga volymer där vi formaterar och partitionerar de här diskarna. En terabyte. CISO bokstav. Skit i det där. Och hur svårt och komplext tror ni data deduplication är? Vi tar en kort sån här. Man kryssar där. Och vill man inte ha det, då kryssar man inte där. På. Av. That's it. Det enda ni har är ett schema, det vill säga när ska den göra det här? Den kommer automatiskt göra det 2:00 på söndag morgon. Och den kommer att göra ett annat jobb 3:00 på söndag morgon. Och den kommer bara att deduplicera filer som är 30 dagar eller äldre. Inte varit åtkomna på 30 dagar. Det här är världen som kommer att ändras. De är just nu. Det kommer inte att vara så här när det är klart. Men jag tänker inte heller berätta vad det kommer att vara för det har de inte släppt än. Men det kommer att vara förändrat. Ja, och sen är man klar. Så förutom att man byter från 2008 R2 till 2012, för det är också en förändring i sig då, så har det hänt en del andra små saker kring Windows Server 2012.
tycker jag. Det är jävligt kul att köra i alla fall. Däremot känns det helt meningslöst när man åker ut en kund och ska man hjälpa dem att rulla ut Survey 2008. Alltså det känns ju bara... Har inte kommit längre liksom? Ja, efter moget övervägande har vi beslutat att införa Vista i vår organisation. Ja. Vad är det för fel när man gör så? Det är åt helvete för mycket jävla politiskt käbbel. Om man bara avskaffade alla projekt, möten och processer så hade allting funkat ofantligt mycket bättre. Jag har en underbar kund, han har en skylt på sin dörr. Så här inne är en processfri zon. Här inne råder sunt förnuft. Nej, så elak kan man inte vara. Man måste naturligtvis ha processer på plats. Men ibland så blir det ju lite halvpatetiskt där, där stora organisationer diskuterar mera än vad man faktiskt genomför sen. Någon som har suttit i möten där jag har känt att det här inte riktigt ger någonting någon gång. Det bästa är när man har det här första mötet där man ska gå igenom alla möten man ska ha. Det är så här, vad gör jag här? Kan vi inte bara gå och jobba istället? Så, nu har jag pratat färdigt, Ola. Yes.